Ja men hur läggs det på med en sample och välkomna ska ni vara till en ny liten video. Ja det här är en väldigt, väldigt, väldigt annorlunda video. Jag har typ aldrig gjort något så här förut. Okej, så kunskapsgymnasiet kontaktade mig och ville att jag skulle göra ett test på deras hemsida som heter då Din Framtid. Och till er som undrar så ja, den här videon är ett samarbete med kunskapsgymnasiet. Det är ett test till alla som liksom ska välja gymnasium i år. Så ni som är 01 då blir det. Eller om inte ni typ är 00 eller någonting eller ska gå om någonting, jag har ingen aning. Eller om du är typ 02 och har hoppat upp en klass för du är så här skitsmart. Då ska du kanske också göra det testet. Om du ska börja gymnasiet så är det testet jävligt bra för dig, kan jag säga. Och detta testet ger liksom ett svar typ på ditt framtidsjobb som det finns inte nu liksom. Om du undrar vad han gör här, ignorerar han. Han är bara här. Han finns inte. Din vägg här, okej. Okay. Han ska inte påverka mig någonting om vad jag gör på testet. Men du gör det bara med flit. Du förstår mig. Jag gjorde det. I alla fall så jag ska göra det här testet nu. Så kunskapsgymnasiet, nu kör vi helt enkelt. Så vi klickar på starta test helt enkelt. Hur du gör det bäst för att lära dig nya saker? Okej, du säger ingenting. Jag ska göra testet. Okay. Jag kan läsa frågorna. Okej, du läser frågorna. Hur gör du för att bäst lära dig nya saker? Du har ju ingen strategi. Ja, men håll käft. Alltså det beror helt på. Jag som Tere säger, jag har faktiskt ingen strategi. Det är faktiskt helt sant. Så det varierar faktiskt. Och jag tänkte säga att det varierar. Och det är faktiskt jättebra att den finns med här. Så jag kommer klicka i den. För det varierar helt enkelt. Hur jobbar du helst med ett skolarbete om franska revolutionen? Vad är ens franska revolution? Jag suger att jobba individuellt. Men är man i grupp så blir det mycket snack också. Så alltså, sitter jag själv så sitter man liksom och bara spelar och håller på med mobilen. Det kanske man inte borde säga. Nu är det så här skolgrej. Ja, jobbar man i grupp så blir det mycket snack. Men om man kommer med liksom seriösa och de där pluggisarna i grupp, då kan de liksom, då säger gör de så att man, ja, då gör de så här bara, de slår näven i bordet och säger nu ska vi göra det här seriöst. Så det kan vara bättre i grupp tror jag faktiskt. För om man sitter individuellt så kan det bli sämre. Så jag säger grupp. Fortfarande din vägg att göra, du säger ingenting. Vad gör du när du får en snillebrix? Jag brukar, ja, skriva ner eller genomför. Alltså jag brukar göra både och faktiskt. Alltså om jag ibland när jag kommer på någon sån här video där jag bara shit, det var alltså det här vill jag göra. Jag är rädd att jag ska glömma bort det. Och då brukar jag skriva ner. Jag skriver ner några grejer på min mobil faktiskt, men det är ganska sällan jag gör det. Och genomföra direkt, det kan man inte göra. Bara springa hem, bara skit i skolan, bara springa hem med en video, det går inte. Så jag är lite både och. Men jag vet inte. För jag vet ju. Så jag tror jag skulle ta där faktiskt. Det blir nog bäst. Som sagt, ignorera han är inte här, han finns inte. Vi sitter så här så ser ni inte han. Okay. Du ska laga mat till familjen. Hur gör du? Ta fram ett recept, vet inte, freestyler. Alltså vad är det? Jag hur många gånger har du lagat mat till oss? Noll. Ja. Nej, men jag vet inte. Jag har bakat, kladdkaka till familjen. Nu är det laga mat som. Ja men det är maträtt. Alltså och då tar när jag bakar då tar jag från recept. För jag har freestylat en gång med Jakob. När vi bakar Jakobkakan. Jakobkakan. Äcklaste. Ja, vad äcklig det var. Ja, vi tar fram ett recept, det blir nog bäst. Vad läser du först? Lokalnyheterna eller utrikesnyheterna? Vet du om Scarce är? Ja. Vet du? Jag tror det. Nyhetssnubben. Där är Scarce och där är Flax. Vem av dem ska man välja? Jag kollar båda, det är det som är grejen. Men det är väl lite mer här tror jag. Men vi sätter där. Mm. Vad är det nu? Hur hänger du mest med dina vänner? Offline, vet inte, eller online? Online inte. Du, jag hänger med Simpa IRL. Alltså, ja, då är det både och där. Nej. Okej, men det är faktiskt mer online. Ja. Alltså. Mer online. Vad gör du om du vill bo i klassrummet? Stoppa det, vet inte, räknar ut det. Räknar ut det? Eller om det är inte. Bråk i klassrummet, det är bara då ska du räkna ut ett bråk om de börjar slåss. Ja, bara hur många är med i bråket? Det är 1, 2, 3, 4. Delar man 4 på 2, bror det. Men vadå? Ja, som jag sitter och jobbar matte, då ska jag stoppa själva talet. Bara, nu stoppar vi talet. Jag vet inte. Du fattar ju inte det efter. Okej, men vadå? Jag vet inte. Alltså, jag vet faktiskt inte. Det är du. Vad skulle du helst vilja jobba? På börsen, vet inte, eller FF? Ingen, jag vill inte jobba med något där. Jag vill jobba med YouTube, okej? Okay? Twitch, YouTube, det är min grej. Det, alltså fatta vad nice. Och säga gym typ. Det är ju asnice. Börsen kör vi på. Du körde det. Ja. Vilket diplom kommer att hänga på din vägg i framtiden? Årets medarbetare, vet inte, eller årets företagare. Årets företagare. Sampavetor.com, jag kommer vinna. Eller Sampavetor.ab. Sampavetor.ab, vi kommer vinna. Det tror jag absolut. Sista. Vad gör du helst när du sitter vid datorn? Bloggar, vet inte, eller kodar en app? Jag har aldrig kodat en app. Blogga har jag väl inte, men alltså, det jag håller på med är väl lite mer åt blogghållet än att kolla en app. Jag vet ju inte, jag kan inte ta vet inte, för jag vet ju vad jag gör vid datorn. Det är inte så att jag bara, men vi tar bloggar, för det är väl typ mer åt det hållet, okej?
Så vad, okej, nu är det en till. Hur hjälper du en kompis som ramlat och blöder från knät? Ringer 112, lägger ring 112 om man blöder i knät. Det känns ju lite tja, så det känns ju lite tummat. Ja, jag vet inte fan, vad gör man? Jag vet alltså inte. Det beror på stort, alltså där. Men man tar ju där. Det där blir bra. Nu ska jag fylla i lite uppgifter, så let's fucking go. Välj en bild. Den där tar vi. Min funnel. Kör vi boys. Vi färdas i framtiden. Okej, det här då typ, det här jobbet kommer finnas då. Detta är din framtid som du kommer att bli världens första, va? Streamare. Du streamar när du köper och säljer aktier typ. Nej. Jo, aktiestreamare. Tjena, vi googlar på det, Det finns inget som heter det. Ja, alltså kommer jag bli den första. Jag kommer bli the first one liksom. Men om du ska ha på svenska så ska det vara, då ska det stå strömmare. Mm. Men det står ju streamare. Mm. Vadå? Mm. Mm. Visst låter det mäktigt? Ja, visst låter det mäktigt. Du har en unik förmåga att förstå den digitala världen. Och tillsammans med din ekonomiska briljans kommer du kunna sätta ditt avtryck på världen. Ja, men det låter ju riktigt trevligt. Om du kommer bli berömd, låt oss säga att ditt namn kommer spridas över hela jorden. Kanske du kommer med längre än så. Alla kommer få veta vem Sonos Jörnge är och känna till dina framgångar som aktiestreamare. Du kommer att ta emot priser och beröm för dina insatser som aktiestreamare. Och så länge du gör ditt bästa så finns det inga gränser för hur långt du kan gå. Alltså nej, men säger man aktiestreamare? Streamare, men vad fuck streamer. Är det? Du sitter och streamar när du köper och säljer aktier för dina pengar. Okej. Fattar du vad nice? Så jag ska sitta på, jag trodde jag skulle streama CSGO som jobb. Men jag kommer sitta och streama när jag säljer det aktier. Det går över liksom till ekonomiskt. Så jag kommer sitta på streaming. Twitch där bara, nu lägger vi 100 000 på... just det, jag vill även passa på att säga att ni kan dela ert resultat under hashtag din framtid på Instagram, Snapchat eller vad det blir, Twitter, vad, alla sociala medier. Så glöm inte hashtag din framtid och så delar ni ert resultat på era sociala medier om ni vill göra det. Ja, annars får ni allt för mig. Jag fick det här helt enkelt. Ni får jättegärna skriva i kommentarsfältet vad ni fick, för det blir fan intressant att se. Jag kommer läsa varenda kommentar, så gör gärna testet. Jag kommer länka testet i beskrivningen down below. Så gör testet och skriv vad ni fick. För det här fick jag och... alltså gör, ni ska vara ärliga på frågorna. Svara ärligt, så det vore väldigt kul att se vad det blir. Jag tackar dem för mig. Glöm inte att lämna fet like om ni diggar videon, prenumerera på kanalen om ni är nya. Så hörs vi och syns i nästa video. Glöm inte följ mig på Instagram. Ja, följ mig på Instagram också som vet på beskrivningen har ni allt sånt där, Snapchat, allt sånt där. Shit, det blir skitnice. Ha en fortsatt trevlig dag kväll. Syns vi i nästa video. Peace out.